Ser ut att vara någon stuga här framme. Här är någon dass eller något. Jag såg en rött hustak. Här. Eller vad är det för något? V? Nej, det var blommorna. Det var jag som såg fel. Det såg ut att vara en konstruktion mellan träden. Här var det ju fin led. Vad sa du? Får du på arslet? Oop. Jag såg att de kommer gå på arslet innan det är klart. Hoppas på att det är jag i så fall. Det fanns ju en gård. Man skulle komma till ett hus. Jag skulle gärna vilja gå dit, så tänkte jag skulle vända när jag kom dit. Men om det här inte går så vänder vi här. Vi kanske kan gå här. Du, det är svampigt här. Passa dig. Ska jag gå först? Men hörru, eller hur? Nej, vi går tillbaka. Vi vänder här. Ja. Det är ju lite... Men vi går 3 kilometer. Vi kan gå bort och kolla. Vi har inte sett allting där borta. Vi skulle ju kunna ta bilen till badplatsen och gå dit och till andra parkeringen och se liksom hur det ser ut där. Här. Nu vänder vi. Jävlar. Det där var inte bra. Vilket vrål, morsan. Ja. Herregud, jag tycker det försvann sig igår. Men det är kul att ha en hobby där man faktiskt gör någonting. Ja, gud ja. För att jag tycker ändå om att vara ute. Ja. Jag har tänkt väldigt mycket att jag tar aldrig bilder. Nej. För det tycker jag att det tar ifrån fokus. Jo. Det gör ju också den jävla drönaren. Men det här tycker jag är perfekt. Ja, precis. Det här tar inte ifrån fokus. Men man ser ut som en mupp. Men det skiter jag i. En i taget här då. Den är hal den här. Ja, precis. Kan vi gå hit och kolla lite? Jävligt fint med rätt ner här. Ja, det går nog jättebra tills du kommer hit ner. Då gör det fan ont.
Med tanke på hur forsarna går så kanske det inte är så många som... Nej, jag tror inte det. Kanske blir inte så jäkla mycket. Hur ska du gå här då? Ja, här kommer det. Vänd på det. Ja, jag har stubbar att hålla i. Ja, men där var dynge i den. Och här var det dynget. Åh! Nu tror jag, Johan. Det som är bra att de är helt vattentäta, de här, att man kan ju skölja av dem. Ja, och jag tror det kan gå runt. Vilka jävelska! Ja, det är sittplats där. Du kan gå runt, tror jag. Men det var hårt. Här kan man gå. Tror jag. Nej, men stanna här du då. Jag går ner, ja. Ja. Nej, jag kommer inte ta mig upp sen heller. Jag hade tänkt korsa på något sätt. Kan man gå upp? Ja, hur fan ska du klara det? Ja, jag vet väl inte, för jag tänkte där är tillgjort. Ja. Det är nog jävligt tillgjort. Ja. Men där ser det ut att kunna ta det ner på andra sidan. Här finns en planka. Här finns ju en planka. Jag vet inte om de här orkar med invikt alltså. Va? Ja, vi tar det sen. Jag är inte tillbaka om en halvtimme, får du ringa 112. Oj, shit. Ganska så kallt. Här kan man ju seriöst göra illa sig.
Jag tror inte de där håller för mig. Jag tror inte de där plankorna håller för mig. Aldrig. Nej. Ja, men det blir ännu värre. Här borta då. Jag tycker att jag tar din flagga. Håller upp. Nej, men det ska bli kul det här. Vänta bara, det blir lite lugnare. Eller hur? Och så väntar det blir lite lugnare. Inga problems. Lite kul var det. Det här var det väldigt fint. Det vill säga, har de sett att vi är här som kommer eller? Här var det ingen värme.
Och sen står vi har samlats i Jesu Kristi namn. Sluta.